Okej grabbar, så jag hade en kompis som bodde lite längre bort. Så eftersom att vi alltid var lata sjuåringar som inte orkade gå, fick vi alltid skjuts dit. Men just den här gången sa mina föräldrar att ifall jag ska åka dit, måste jag gå hem själv. Och det klarade självklart ja. Men för säkerhets skull tog jag med Devin. Så när vi kom dit gjorde vi det vanliga. Jag och den okända kompisen spelade Playstation, och Devin lekte med Barbie-docker. Är det min tur att spela snart? Devin, om du är snäll nu så lovar jag att i 40 års present kommer du få spela med oss Okej, okay, jag längtar redan Okej, okay, så allt går bra tills vi ska gå hem Och det är då jag kommer på Jag kan inte vägen hem Och självklart kan jag inte säga det till Devin Så jag låtsas bara som att jag kan Okej okay, Devin, så vi börjar med en höger, sen en vänster, och sen in i skogen, och höger Och självklart vet ju ingen av oss vad höger och vänster är eftersom att, jag är sju år Jag vet fortfarande inte ens vad höger och vänster är Wow du är verkligen bra på vägar och sånt. Som ni kan tänka er så tog det ungefär två och en halv minut innan vi fastnade i skogen. Men var det nu Devin skulle sluta tro på mig? Nej, han trodde hundra procent på allt jag sa och att vi inte alls var vilse. Så, hur kommer vi ut härifrån? Ja, men det, det är enkelt. Det är bara något steg åt vänster. Okej, okay, nu har vi bokstavligen FBI på som letar runt över hela Sverige för att hitta mig och Devin. Och samtidigt som de gör det så sitter jag och planerar ifall jag ska äta Devins arm eller inte. Devin, jag måste göra en eh, kompass. Kan jag låna en av dina armar, eller? Oh, självklart! Tyvärr fick jag aldrig äta Devins arm, eftersom att vi precis hittade ut efter jag hade sagt så. Wow Melvin, vi hittar verkligen hem! Nej Devin, jag hittade ut. Men varför ser du fortfarande ledsen ut då? Jag var så himla sugen på att äta din arm, men nu behöver jag inte det längre. Det är okej okay, Melvin, nästa gång kanske. Eller vänta, va? Hallå, där är de! Ta dem! Va? <laughs>